jag heter Leffe. Ja, jag heter Annette. Vi kommer utifrån Stavsnäs, längst ut på Värmdön. Och har då en Ford 32 Roadster. Jag har väl varit intresserad av bilar ända sedan, ja, innan jag var 18 så började man ju köra, känna lite på bilar. Men sen har jag haft amerikanska bilar nästan hela mitt liv. Det har varit någon period när vi fick våra grabbar som vi kanske låg lite lågt. Men sen tog vi upp intresset igen. Och våra grabbar som började bli lite gamla nu också, de har ju samma intresse med bilar, street race och allt vad ni åker på bilträffar. Men våra första bilar köpte tillsammans, det var en Alfa Romeo. En Giulietta Sprint. Ja, en 61. Men sen har vi haft lite Mustang och lite Camaro. Så. Mm. Sen började jag lite med custombilar. Hade en Ford 56 F100 som byggde om. Mm. Satt i en annan motor och Jaguar framvagnen lite grejer. Sen har jag haft en Thunderbird Cab. Men sen när man börjar bli lite tåren, då ska man åka rod tycker jag. Så nu åker vi hot rod. Och det är kul. Det är därför jag inte har börjat med det ännu. Alltså. Precis, det kommer, det kommer. Vilken är den roligaste bilen du har haft? Alltså det är nog min, eller våran ska jag säga, 56an, F100. Mm, den var kul. Den var ganska kul och spektakulär faktiskt. Så den gillade jag. Det var den ni hade innan roden? Mm. Ja, precis. Den går upp i Arvidsjaur. Så den kanske lika bra det så vi slipper se den här i Stockholm. Alltså. Nej, men den saknar jag lite grann faktiskt. Ja. Den var kul. Mm. Ja. Berätta lite grann om roden då. Ja, som sagt, det är en Ford 32 Roadster som vi köpte för, vad är det, 3 eller 4 år sedan då, färdig. Uppifrån Sunne var den då, men den har gått här i Stockholm och åker styckebruk och Trosa, det tror jag också. Men det ska vara ett Erik Hansson bygge, säger man. Sitter en ZZ4 i den också. Ja. Jaggar bak här kväll. Ja, och superbönt. Automat. Det är automat. Ja. En 350 automat. Det är skönast att åka automat om man åker råd. Jo, men det är det. Det tycker jag, det är skönast. I och med att vi åker så mycket i stan och cruisingar som kan bli bekvämt. Det är lite jäla på både huven och bakluckan. Ja, det är ganska kul för att det är ändå en plastbil. Ja. Och så är det då aluminiumlucka och huv och allting med jäla. Så att det, många tror att det är en plåtbil faktiskt. Ja. Så det ser ut ja. Ja, men vi är jättenöjda med det faktiskt. Ja. Funkar bra, inga problem? Och nej, vi har åkt mycket i somras. Vi har varit både i Finland utanför Tammerfors med Euronuts hade en träff där med SSR. Sen efter det så åkte vi ner till Simrishamn. Ja. Det går jättebra. Det är klart det är lite blåsigt idag, men det får man ju ta. Ja. Så vi var där nere på utställning också. Fick faktiskt andra pris och hotellklassen där. Ja, ah, kul. Mm. Det kan man aldrig få i Stockholm för det finns så mycket fina radar där. Men där nere åker de mest 50-60-talare. Ja, ah, ah. Det var jättekul. Och custom. Ja, precis. Ah. Sen fick vi även en buckla för long distance där. Så det var inte så svårt att slå när man kom från Stockholm. Nej, det var jättekul. Ah. Härligt. Ja. Inredningen är uppsydd av förra ägaren, eller? Det har varit många ägare på den. Alltså förra ägaren, han har inte gjort någonting på den. Nej. Utan jag har tänkt att börja forska lite, för det är ganska intressant. Ja. Klassiska American Racing. Ja, det ska det vara. Ja, det är klart. Ja. Det är klart. Mm. Ja, vi ska kolla. Vad har du på bakskärmen där? Det där är alltså en hamburgare, tänkte säga. Men det är ett insteg till svärmorsluckan. Jaha. Det är svärmorsluckan i också. Ja. Med set och allting. Ja. Men ska helst inte kliva där ändå. Nej, det ska man ju inte göra. Men den sitter där i alla fall. Svärmorslucka, var kommer begreppet ifrån? Det kommer... det är precis vad det låter. Svärmor ska sitta där, som att du hör vad hon säger. Ja. Det måste ju vara så. Ja. Ja, absolut. Jobbar ni någonting i bilbranschen, eller? Ingenting. Jag jobbar i något som heter Peab. Peab? Ja, bygger vägar. Aha. Så det lite har det med bilar att göra. Ja, okej. Okay. Jag jobbar på Eniro, personalavdelning. Aha. Mm. Har jobbat där i 26 år. Okej. Okay. Ja. Hemma har du garage förstås? Ja, jag har ett tvåbilsgarage där. Ja. Och carport. Så jag har en Pickers också, en Silverado som
får stå inne på vintrarna då. Men på sommaren nu, då är det bara rodden som får hela garaget för sig själv. Ja. Sen har lite andra bilar också, men det är Pickelsen den här som är roligast. Ja. Vad blir det efter den här då? Alltså jag kommer nog försöka behålla den här, men jag skulle ju faktiskt vilja ha en femfönsters också. Ja. Det är faktiskt något som jag ska försöka uppfylla. Okej. Okay. Det är en liten dröm. Är det? Ja. Men är det kul att åka kupa om man åker cab? Jo. Alltså, vi vet inte om de är åldrarna, men vi har mest cabben på när vi sitter och åker. Alltså, jag tycker det är ganska, för det första är det jävligt tufft med cabben på. Ja. Och sen så när man ligger och krosar ibland i Västerås och när solen gassar, då är det ganska skönt att ha cabben på. Ja. Men självklart, det är mysigt att åka ner cabbat med. Ja. Det är det. Men en kupa eller en framfönster som det gillar jag. Kul. Ja. Ja, vi får väl se vad det blir nästa gång då, men vi tackar för pratstunden. Mm. Det var så lite. Så ses vi igen. Ja. På vägarna. Absolut.